Axala torg står Sverre, tryggt och säkert sedan mer än 50 år tillbaks. Men det fanns en tid när Sverre inte vakade över staden, när torget var brytlinjen mellan stad och land. En tid då bönderna körde in med häst och vagn för att mala sin säd vid kvarnen. Det förändrades 1968 när Sverre och hans bror Einar ritades av den berömda arkitekten Anker. Sverre blev hörnstenen i kvarteret med stora och moderna lägenheter. Alla med 4-6 rum och kök. Den minsta lägenheten var på hela 105 kvadratmeter. Under 2010-talet, ungefär 40 år efter att huset stod färdigt, hade Sverre tappat sin forna glans och det var dags att planera för en renovering. Istället för en traditionell renovering valde Uppsala Hem att riva ut allt och bygga upp insidan på nytt. 100 nya lägenheter skapades när vi byggde på med 2 nya våningar och dessutom byggde ett helt nytt hus på den stora innergården. Nu är Sverre rustat för framtiden och blickar stolt ut mot kommande årtionden. Jag heter Jeanette Nilsson Räv och jag arbetar som projektchef. Sverre är ju ett sånt här litet favorithus för mig. För början av 2000-talet, då jobbar jag som förvaltare. Så att jag har ju förvaltat det här huset en gång i tiden. Jag heter John Söderqvist och jobbar som projektledare på Uppsala Hem. Vi gör en ganska unik sak på Sverre. Vi har dels en ombyggnad av den befintliga byggnaden. Vi har en påbyggnad med 2 våningar. Och vi har en nyproduktion i gårdshuset och eventuellt då det kommande Hildur. Så att det är egentligen alla våra delar som vi gör i samma projekt. Och det här huset har ju fått utav byggnadsnämnden, de har liksom ett särskilt bevarande värde. Man ska vara rädd om det här, det är kulturhistoriskt, det kommer från 70-talet. Sverre är ju väldigt tydligt präglat av den arkitektstil som man brukar kalla för brutalism. Där det finns tydliga materialval som skiner igenom i arkitekturen. Betong framstår som betong och trä är trä och så vidare. Och det här jättestora huset, det är 90 meter långt, det är helt galet. Det rymde bara 32 lägenheter. Nu hade vi ju en chans att tillskapa 100 lägenheter mitt i stan. Men det här är ju ett fantastiskt läge till Vaxala torg, till stationen. Du är ju mitt i stan. Och det här är ju unikt att vi kan bygga så mycket lägenheter så centralt. Tanken med de nya lägenheterna och planlösningen har ju varit att ta in Sverige i 2000-talet lite grann och det moderna boendet. Och eftersom vi skulle bygga ett hus i huset, för att vi får ju inte förändra utseendet, det är viktigt att det är kvar. Då har ju vi fått bygga lägenheter anpassade efter fönster, fönsterstorlekar, balkonger, så de blir lite unika då. Vissa rum kan ju bli lite konstiga, det kan vara lite gubbar i taket och så vidare som är på grund av de förutsättningar som finns sedan tidigare. En gubbe är en inbyggnad av till exempel ett rör eller en stålpelare eller något liknande som sticker ut från väggen eller taket. Ja, terrasserna är jättehäftiga. Längst upp på den indragna våningen som vi har byggt. Det är ju verkligen ett guldläge. Så terrasserna är verkligen pärlan i projektet, helt klart. Ett starkt minne från projektet är ju när vi rev delar av det gamla bankvalvet i lokalplanet, gatuplanet. Det var ju otroligt spännande att försöka forcera ett bankvalv med moderna byggmaskiner. Det var en stor utmaning att bila igenom 70 cm betong med fullt av armering. Nej, det fanns inget kvar i bankvalven tyvärr. Det här huset är väldigt speciellt för att det är ju ett suterränghus och det tror man ju inte när man ser det. Det svåra i det här projektet har ju egentligen varit hela projektet. Det är så otroligt många delar i det. Rivningen av trapphusen då är ju en sån insats eller sån aktivitet som har varit otroligt kritisk. Vi plockar ju bort i stort sett ryggraden ur huset och ersätter den med en ny. Ja, det är ju en manöver som verkligen inte hör till det man brukar göra. Ja, det är otroligt komplext. Jag tror inte vi har varit med om något liknande och jag tror ju inte heller att vi kommer göra det igen. Det är klart att man har tvivlat ibland på kommer vi verkligen få ihop det här. Men
Jag har haft väldigt bra stöttning av Jeanette. Och sen, det är klart att vi får ihop det. Det finns inte att vi inte gör det. Min resa genom det här projektet har ju varit otroligt lärorik. Det är ju en närmast unik chans att få driva ett projekt av den här digniteten och omfattningen. Jag har utvecklats otroligt mycket som projektledare. Jag har lärt mig jättemycket på vägen. Det har varit mycket liksom stress och funderingar och inte sömnlösa nätter, men nära på. Till att nu i sluttampen här känner jag en väldigt bekräftelse och liksom tillfredsställelse över att projektet ändå börjar bli klart och att det blir så bra som jag hade hoppats från början. Jag känner mig stolt när jag går förbi Sverige. Det blir ett jättefint hus. Det är helt galet om jag liksom ska tänka på den här resan med tanke på att projektet har ju funnits hos mig sedan 2009-2010. Och till slut så liksom helt plötsligt en dag så är det klart och folk ska flytta in. Det är otroligt. Jättekul. Sveriges framtid är ju liksom, det kommer sjuda av liv och kommer vara jättehäftigt. Och så sitter folk där, öppnar fönstren och tittar ut med en konsert. Det kommer vara folk i bottenvåning, förhoppningsvis någon restaurang. Ja, men jag tror att framtiden är här, nu.